This is the last call. Things have gone wrong. Can anybody hear me? Can anybody help me? I'm waving on the last shore. Please take me along. I'm making my last call to some unknown. Please pick up the receiver. Just pick me up, I'm right here. I've been here for years now, in the silent zone. There's a song in my head going la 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 la, and nothing can stop that song. Every word, every beat ticking inside me, on and on till I'm gone. There's a song in my head going la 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 la, when everything else is lost. And I know it can't save me, but it keeps me calm in the dark. Om man ska bygga om kommersen. Det är väldigt kallt här. Man står här hela dagen, jag fryser om fötterna. Vad brukar du köpa i allmänhet? Men det fungerar ju. Senast så köpte jag ett kamerastativ. Så den typen av saker. Det har hänt att jag har böcker, även kläder och prydnadsföremål om det är något som tilltalar. Vilka förväntningar har du när du kommer till kommersen? Jag tycker det är roligt, jag tycker det är fullt av liv och på något sätt alla de här grejerna som finns där, de har sin egen historia. Alltså bevara kommersen tycker jag man ska göra, absolut, för den fyller en sån fruktansvärt bra funktion. Det är väldigt många människor som har behov av att köpa begagnat, har inte råd att köpa på nytt och framförallt inte handla på exklusiva ställen som NK och Åhléns och så vidare. Så att det här måste finnas, det här är ett kulturmärkt hus egentligen, så att man egentligen borde bevara det och säkra det så att det är säkert, för det är lite... This is the last call. Things have gone wrong. Can anybody hear me? Can anybody help me? I'm waving on